Och så sticker han upp här, Mattias Håkansson. Han finns inne i straffområdet nu. Bollen går ut till Fritjof Björkén istället. Hans inlägg är bra. Kamara Jönsson! Bollen går i mål! Kamara Jönsson! Han gör mål. Inhopparen får göra sitt första mål för säsongen. Äntligen, tror jag han säger. Han är ju van att göra så mycket mål i Trelleborgs tröjan. Trelleborgs i särklass bästa anfall så här långt. Fritjof Björkén, inlägget är bra. Han är kung i luften där. Och nicken går i mål till slut. Den är väl placerad, den är långt ifrån hård. Och Krasniqi når inte. Här ser vi nog den bästa vinkeln. Här kommer han upp, Kamara Jönsson. Ja, det går inte att placera den så mycket bättre än så. Går ändå bara med två avslut på mål just nu. Nu då, Safio i mål! Trelleborg tar ledningen med två mål mot ett. Och det är Safio som gör det. Han gör mål för andra matchen på raken. Och Trelleborg får ett ledningsmål. Vilken effektivitet. Tre avslut på mål. Och två i mål. Ja, nu spelar det inte så stor roll kanske att Herman Hallbergs mål dömdes bort. Han har solen i ögonen här. Krasniqi. Hörnan kommer, så nickas den undan. Men inte särskilt långt. Och här då, här då. Det är Liverstam. Och det är 3-1. Han dödar den här matchen som är avgjord. Och gör sitt första mål för säsongen. Ja, han såg som ett klassförvärv inför i år. Och här visar han sin klass och hur viktig han är för laget när han håller sig framme och stöter in den där. Nej, Norrby räcker inte till i den här matchen.